3264 eller 3265 bestäm konstanterna A, B och C. Nej, A och B bara. Så att funktionen y är lika med, skriver där, y är lika med x upphöjt till 3, därmed ax upphöjt till 2 och därmed bx. Får ett minimum för x är lika med 3 och ett maximum för x är lika med negativ 1. Så har vi y prim är lika med 3x upphöjt till 2 och därmed 2ax och därmed b. Okej. Så om vi sätter in till 0, maximum och minimi, så har vi 3 först då. Då har vi är lika med 0, så har vi där. Så har vi 3, multiplicerar med 3 upphöjt till 2, addera med 2a, multiplicerar med 3, addera med b, är lika med 0. Så har vi 27, addera med 6a plus b, är lika med 0. Om vi subtraherar båda led med 27, så har vi 6a plus b, är lika med negativ 27. Då har vi en som vi kan använda lite senare. Så har vi y prim 0, nej, inte 0, negativ 1 står där. Negativ 1 är också 0. Då har vi 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2, och därmed 2a multiplicerar med negativ 1, och därmed b är lika med 0. Det ska vara. Men här blir positiv, så har vi 3, sen negativ 2a, och därmed b är lika med 0. Och där har vi båda led med 3, eller subtraherar båda led med 3. Så har vi negativ 3 där, negativ 3 där. Så har vi negativ 2a, och därmed b är lika med negativ 3. Nu har vi två linjära funktioner som vi kan använda. Så har vi 6a. Och därmed b är lika med negativ 27. Och sen vi har negativ 2a. Och därmed b är lika med negativ 3. Om vi subtraherar nu då alla termer. Så har vi 6 minus minus 2a. Så blir det 8a. Det här blir 0. Är lika med negativ. Blir det negativ 27. Minus minus 3. Negativ 24. Om vi dividerar båda led med 8, så har vi a är lika med, vad blir det? Negativ 3. Då så. Och så har vi negativ 2a, och därmed b är lika med negativ 3. Vi kan använda den här ekvationen för att leta efter b. Om jag adderar båda led med 2a så har jag b är lika med negativ 3, och därmed 2a. Den här blir 0 då. Så har vi b är lika med negativ 3, och därmed 2 multiplicerar med negativ 3. Så har vi b är lika med negativ 9. Så har vi a som är negativ 3 och b som är negativ 9. Då har vi funktionen y är lika med x upphöjt till 3, subtraherar med 3x upphöjt till 2. Subtraherar med 9x. Vi ska sätta in den i grafen så att ni ser om det är sant att vi har extremvärdena när x är 3 och x är negativ 1. Vi skulle kontrollera grafisk. Vänta lite. Här är vår funktion då. X upphöjt till 3 minus 3x upphöjt till 2 minus 9x. Draw. Så kommer den. Om vi tittar på G-solv. Tar vi max nu då, F2, så får vi att när x är lika med negativ 1 så får vi y är lika med 5 som är maximipunkt. Det står ju maximum för x är lika med negativ 1, det står i uppgiften.
Sen G9, F5, men den här gången F3, minimi. Så fick vi, kanske jag ska, exit. Jag ska göra så att det blir lite högre så. Okay. Så G0, F3, så det blir lättare att se. Så ser vi att när x är lika med 3, det ska vara minimipunkt. Ja, det står där också, minimipunkt. Ja, då har vi fått rätt värde för x, för a och b.